tog du för något? Mocasino. Varför det? Varför det? För att det är så sjukt äckligt. Varför tror du att jag tog det? Var det fel på vanligt bryggkaffe nu tiden? Är det inte trendigt eller? Nej, det är absolut inget fel på vanligt svart bryggkaffe. Men det kan ju vara kul med lite omväxling ibland. Men det är ju det du säger att det är fel på det när du sitter och dricker den där jävla fake-kaffet. Alltså det ska alltid vara sånt jävla tjat med dig. Alltid när man gör någonting så är det, gör det här, gör inte det här. Käka det där, men drick för fan inte det där. Kolla, så här. En sån här kopp som den här, vanligt schysst kaffe. Det är en jävla hantverkskonst att få till. Det är någon jävla bonde uppe i Colombia som går och plockar de här bönorna en och en. De maler ner det. Det blir en schysst kopp kaffe. Sitter du här och dricker en jävla piss som förlämpar deras hantverkskonst. Vad är det? Är det mjölk? Bara mjölk i? Alltså kom för fan inte dragandes med den där skiten. Du kunde ju faktiskt inte bry dig mindre om den där bonden i Colombia. Du skiter ju fullständigt i om man skövlar ner halva jordens regnskog så länge du får ditt skitpapper. Om jag tänker efter lite så känner jag förmodligen ingen annan som skiter i så mycket som du skiter i. Fuck it, jag skulle aldrig ha tagit upp det om jag visste att du skulle börja bitcha så jävla mycket om det. Om du vill att jag ska bitcha så kan jag ju bitcha lite över att jag sitter här och fryser arslet av mig bara så att du ska kunna sitta och röka dina jävla cigaretter. Alltså, man kan inte dricka en kopp kaffe och inte dra en cig. Det är, de två höjer varandras smaker. Det är som en symbios. Man tar dem tillsammans, så är det. I den utsträckningen du sitter och bolmar så känner du förmodligen inte ens smaken av det där kaffet längre. Men hur som helst så börjar klockan springa iväg lite nu så vi borde sätta fart tycker jag. Fuck it, vi pyser. Vi drar. Now when I was a little boy at the age of 5 I had something in my pocket keeps a lot of folks alive. We can have a lot of fun. I'm a man. Ja, jag är på plats. Fan är han någonstans?
ett par minuter kvar, han borde dyka upp när som helst. Jag gillar inte att göra affär med de där jävla koreanerna, alltså. Typ fan, de är inte pålitliga alltså. Ja, de kan fan vara riktigt luriga. Vet du förresten att Teddy på Taco House är korean? Teddy? Fan, det låter inte såhär skitkoreanskt direkt. Nej, jag vet. Jag har också klurat lite på det där. Jag vet inte riktigt hur det hänger ihop, men... för att hans farsa är mexare eller någonting, jag vet inte. Vad fan han än är så är han jävla bra burrito alltså. Tacos. Burritos. För i helvete. Taco, hårt bröd. Burrito, mjukt bröd. Skitsamma vad han är. De smakar jävligt gott i alla fall. Och när man talar om trollen. Kim? Anka? Nej. Kalle Anka? Vad tror ni? Ha. Jävla komiker, hit med väskan. Nej, inte så fort. Vad säger på grejerna? Får se. Det ser bra ut. Lägg inte honom. Hej! Vad fan är det här? Det här? Det här är inte tillräckligt. Nej, det var jävligt synd, för det är det ni har beställt. Det var inte det vi kom överens om. Hörru, nu har du två alternativ. Antingen så tar du det som vi har kommit överens om att du ska ha. Eller? Så har vi ett problem. Du vill inte ha ett problem. Around the mountain, hold tight, shut your eyes. Girl, you shut me up for yeah. I.